Lördagsfrågan förra veckan utgick på grund av tävlingsspel. Här kommer då ett önskat tips angående chippning. Vi har fått mycket frågor kring det. Enklaste chipslaget för de flesta golfarna. Gör precis som när du puttar. På den högra bilden så ser ni att jag har mitt puttegrepp. Det kallas för reverse overlap. Är du osäker så fråga din tränare på klubben, så förklarar han eller hon. Vänstra bilden illustrerar hur jag linar upp höger underarm med skaftet. Så att klubban hamnar egentligen rakt under ögon, ungefär som när jag puttar. Så jag får en väldigt vertikal och linjär rörelse. På högra bilden här nu, eller videon, när vi rullar, så ser vi att när jag kommer in till bollen så har jag kvar samma loft som jag hade när jag startade. Klubban glider på backen. Det är ingen framkant, utan det är undersidan på klubban, sulan, som glider i gräset. Och ett bra sätt att undvika topp och duff. Så här har ni ett litet tips som ni kan gå ut och testa i helgen. Och har ni frågor så gå in i shoppen, prata med er tränare, och så kan de säkert guida er vidare. Lycka till!